Tjena allesammans och välkomna tillbaka till en helt ny stream här på min kanal. Och det var ett tag sedan nu för att jag har varit på Åland en hel vecka. Japp, så därför har jag varken lagt ut videos eller streamat. Men nu är vi tillbaka här med en Fortnite stream och jag har precis spelat in en Overwatch video som kommer komma ut imorgon, så det blir fett nice. Jep. Jag vet inte varför jag satte på mig Fortnite-tröjan, men jag hittade ingen annan i min byrålåda. Så nu blev det Fortnite och jag tänkte liksom, ja, det blir väl bra för att jag ska streama Fortnite, tänkte jag. Mm. Just det, Retail Row har kommit tillbaka och zombisar, men zombisarna är bara i Retail. Signatur shuffle. Det här är typ som elektro shuffle, skojar du? Hot house. Snyggt. Bound the world run. Nej, vi skiter i det. Vi kör arena. Vad har hänt med bilderna? Ser det coolare ut. Nu kör vi. Tror jag 77 points. Season 2 player. Tjena du som är inne på streamen, välkommen. Nu lirar vi subgames. Jag kör. Jag har inte spelat på en vecka så jag kommer suga rejält. Skriv i chatten också. Åh, den lämna! Hej då! Jag tycker att det en landa retail. Fast det som så där. Nu skit. Struntar det. Det nu jag möter så här. Det där ser ut som en smiley. Retail Row är tillbaka. Retail Row, bevar det hård. Hård. Jag tycker land det här borta. Bolt, nice.
shotgun. Det verkar inte vara någon som landar. Alltså min sensitiv är ju hur hög som helst. Men åh, kan du inte komma in? Skit, det är det. Och det är någon här. Ja, det är zombies.
Det var tydligen någon här. No skin. Jag säger det, jag suger. Tio battle stars, ja, men jag har inte battle pass. Så, nice. Nej, inget. Va? Should try hard. Try hard mode activated. No. Nej. Tiffin mode activated. World expert, okay. Jag kanske kommer gå över till dator. Bara så alla vet. Jag kanske kommer komma över till dator. För det är mycket niceigare. Bara att jag kommer koppla in dosa. Hihi. Nej, men alltså. Ja, jag kommer kanske byta till dator. Jag kommer alltid så högt. Ja, oh, den där är min. Den där är så mycket min. Tack. Tack. Jag kan inte sluta dansa. Tack. Tiffin mode activated.
AR ammo. Jag har varit här. Ja. Nej men Alice. Jag ville att de skulle gå ner i min trap. Jag drar. 3 kills, nice. 3 kills och jag seriöst inte spelat på en hel vecka. Sjukt tycker jag. Ni kanske inte tycker det, men jag tycker det. Om den bara hade fungerat. Thank you.
Joel, retail har kommit tillbaka. Ja, nej, retail, staden. Och så zombisar också. Men zombisarna kan bara vara i retail. Ja. Vart är allt för... Åh jäklar, mitt fönster. Vart är allt folk? Okej, jag ställer mig och dansar. Ingen kom. Jag hörde, jag streamar, så shish. Shish. Nej, shish. Sniprar och pepprar och allting. Nio, det är om en halvtimme. Okej. Jag måste hinna ta looten. Sen har jag sett någon av rockets så blir jag glad. Tack.
Aj. Loot! Jag försökte snipa mig i luften. Somebody try me to snipe in the sky! Somebody try to snipe me in the sky, bro! Oh my god, try to snipe me again! Woo! A-A-E-A-E. Where is this guy, boy? Where are you? They under me, bro. Jag skadade honom i alla fall. Fast han snipade mig med sitt sista skott. Åh, han är så dålig. Bara att han som var under mig, han var fett låg. Jag skadade 32 med AR och sen... Han var låg, jag träffade 115 med min grenade launcher. Om 2 dagar. 2 dagar streamen. Så börjar jag skolan. Fett jäkla nice. Try hard mode activated. TFM mode activated. Die hard mode activated. Pleasant Park. Jag tänker få en shotgun. Sen tänker jag gå och döda folk. Nej, men alltså en shotgun. Om jag får en pump så ska jag ha en SMG. China. Joppeboy King 38. Tjena. Förra gamen kom jag typ 6 med 4 kills. Nice bror. Hoppas att du mår bra, kingen. Fisk. Ah, han fick shotgun! Han fick shotgun! Vad håller jag på med ens med mitt liv? Mår du bra? Joppa! Joppa! Mår du bra? Mår du bra? Skriv här nere! Tryhard sa du. Sluta mobba mig för att jag ska tryhard och så dör jag. Jag hade faktiskt inget vapen. Men joppa, mår du bra? Hoppas du gör det, för jag mår jäkligt bra. Hoppas du mår bra, jag bara skriv här nere.
om du mår bra. För jag mår bra. Skol om 2 dagar. Fett nice. Så bara, men... Nej. Varför mår du inte bra, Joppa? Varför mår du inte bra? Why? Varför mår du inte bra? Jag har faktiskt season 2 spelare. Nej! Ej! Ej, kung! För att du kör du tryhard. Varför mår du inte bra bara för att jag kör tryhard? Okej! Om du inte mår bra för att jag kör tryhard, så kör jag inte tryhard då. Mm? Är det, is that good, brother? Is that good? Is that good, brother? Är det någon som landar? 1, 2, 3. Nej. 2, 3 landar jag typ. Och nu fick jag sniper så skulle jag... Så nu har jag pratat med rött i huvudet. Godnatt, Alice. Jag blev rädd. Jag editade trappan och hoppade upp. Han hade tur. På 15 kills så fixar jag dig vad du vill i shoppen. Du får 2 chanser. 15 kills. Du ser för att du vet att det kommer jag aldrig fixa. 2 streamen, tjena, välkomna. Vadå? Var det där första chansen eller? Var det där första chansen eller? Men alltså jag bryr mig inte. Ifall om jag... 15 kills det är kul att få, men alltså jag bryr mig inte om någonting jag har gett i shoppen eller battle pass eller någonting. Fast 15 kills är kul. Då har jag en ny kill rekord. Så det är alltid kul. Alltså jag bryr mig inte om jag får någonting i IT-shoppen eller något. 10 då. 10 kan jag få. Eller vad är mitt killekord? 10? Det kan jag få. Du får vad du vill. Okej. Okay. Du får vad du vill, ja.
Kan han flyga så snabbt? Och bara fjum. Jag körde härifrån då. En, två, tre. Det är typ tre, fyra som landar. Tja, Team Svensson, tjena. Alla som är inne på streamen, like streamen och glöm inte att prenumerera om ni är nya, så uppskattas det skitmycket. Trio. Tyvärr inte. Jag ska typ köra klart det här gamet, sen måste jag stänga av för jag behöver gå och lägga mig. För jag har fotbollsmatch imorgon. Så tyvärr så går det inte idag. Imorgon. Kanske det går. Hej, Sky Ejan. Vet alla säger rätt. Sky Ejan 06, tjena. Prenumerera om ni är nya så uppskattas det väldigt mycket. Varför ska alla snipa mig för? Jag blir skiträdd också. Vi sparar den. Om du kommer till topp 45 får du två chanser extra. Ja, jag har kommit till topp 45. Behöver sticka till cirkeln. Jag tror att jag hinner köra klart i gamet. Fisk. Klockan 10 och jag ska vara lägga mig prick. Mamma, visst skulle jag lägga mig prick? Ja. Ja. Då hinner jag
Kanske kör jag klart det här gamet. Jag trodde jag skulle gå och lägga mig, alltså vara så borsta tänderna och vara klar och ligga i sängen. Ja. Har jag ingen healing? Så jag minus, nej. Va? Jaha, det är åt det hållet man tittar. Hon har tydligen varit här. Hon måste hitta folk. 28 personer i den här stora cirkeln. Kistan först. Oh, 6 kills. Pappa har 6 kills. 16. 17 med mig. Ja.
Rift finns tydligen. På stream. Sista hjälp. Jag vill inte in i tiltad i alla fall, för det kan man inte bygga. Det är jättetråkigt. Är det någon i fotbollsarenan? Ser ingen. Nej. Bland här. Där kan det vara någon. Nej. Jo, det är någon där. Det var nära. Åh, nej. Det är sån där. Åh, ett toppe. Åh, nej, fisk. Minis. Yes, 7 kills. Let's go. Tack. Thank you.
vet. Jag vet, men jag måste typ komma runt honom på något sätt. Nej, varför är den i tilted? Det kan man inte bygga. Nej. De har gjort så att man inte kan bygga. Du ser det här täcket typ. Pika då. Jag väntade på att han skulle pika. Där sköt han. Man kan inte hugga något heller, varken hugga eller bygga. Det är dåligt. Kista. Jag pratar med dig. Varken bygga eller förstöra något kan man. $5 på att han kommer dö. Jag, eller vem? Ja, den är en över, men 5 pers, 7, 8, 9, 10. Om jag får 3 kills så har jag 10 kills. Tack, inte tiltad i alla fall. Scar, jag har shotgun, drum gun, sniper. Det där var farligt. Åh, varför? Någon snipar mig. Jag förstår inte hur alla kan pricka sina snipes. Jag förstår inte, titta. Han ser han. Varför skjuter han inte på han och inte mig? Jag förstår inte. I förra gamet dog jag också av att någon snipar mig. De skjuter ett skott och prickar. Det förstår inte jag. Man tittar på den här då. Ja. Jag tycker inte ge dig någon pengar. Vad tror du? Ja, men alltså, jag är sämst nu för jag har inte spelat på en vecka, fast ändå får jag 7 kills. Nej. I så fall skulle han ha haft mer kills. Jag kör arena, då får man inte titta hela matchen. Kills. Och har inte spelat på en vecka. När du sniperar, då tycker du det är kul när du träffar dem. Ja. Fast alla tycker det är kul när man får en kill. Mm. Nej, men jag ska stänga av. Gaybög, ska du säga, som inte får mer än 2 kills. Kom inte in och säg att jag är gay och bög och allt sånt där, för då... Då ska vi mötas i en vän, så kommer jag... ta dig på en sekund. Nej, men alltså, håll inte på sådär.
7 kills bättre än ingenting i alla fall. Giga kom typ 5 eller vad kom. 6-7 någonstans där. Glöm inte att prenumerera streamen. Likea streamen. Jag vill se att den där knappen är blå och inte grå. Du har en chans till Lukas. Ja, det får bli imorgon för jag behöver stänga av. Hejdå! Hejdå stream. Säg GG. Alla spammar GG i chatten innan jag stänger av. Alla spammar GG. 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 Det är ganska mörkt ute. GG, hej då.